Tasha och Toppi. Hej allihopa, mitt namn är Tasha och det här är min kompis. Toppi. Han är verkligen toppen. Toppen. Idag så ska vi göra pizza för att vår kompis Greta Gris har ringt oss och frågat om vi kan göra pizza till henne. Till hennes bror. De är 2 hungriga grisar. Japp. Så vi börjar med att göra 2 pizzor nu. Då börjar vi med att göra en deg, för man kan inte lägga topping på ingenting. Eller hur, Toppi? Nej, Du vet väl allt om toppen? Topp, säger jag. Det låter toppen. Vi fortsätter. Vad finns på baksidan där? Det här, om man vänder på den, då ser det ut så här. Aha. Det är alltså pizzabotten. Ja, precis. Och vad vill du ha på den första pizzan då? Jag tror att Greta gillar svamp. Så jag tror att jag tänker börja med lite champinjoner till henne. Vad tror du, Toppi? Ja, det låter som en bra start. Ja, och då är det så himla fiffigt verktyg vi har här. För att då kan man bara trycka lite lera så här mot. Och då blir det en champinjon. Kolla! Toppen! Verkligen toppen topping! Här kommer en till. 2 svampar. Och nu så tänker jag att vi ska ha lite paprika. För man vill alltid ha lite grönsaker på maten. Det är nyttigt och det är gott. Speciellt med varm paprika, eller hur, Toppi? Ja, jag gillar paprika som är kall, varm och lite småvarm och lite ljummen ibland. Och ja, det får vara lite... Kan det vara hackad? Ja, det kan vara hackad, det kan vara strimlad, det kan vara inte upptuggad kanske. Jag vill helst tugga på den först. Ja, jag förstår det. Rosa paprika. Ja, det är räkfärg. Räkfärg. Ja, vi ska ha räka nu. Jaha. Ser du? En liten fena där. Ja, en till. Ja, 2 stycken räkor. Så nu har vi svamp, vi har paprika, vi har räkor. Jajamän. Och vad ska vi ha med på? Jag tänker att vi ska göra små gröna oliver. Gillar du oliver, Toppi? Ja, det är kanske inte en favorit. Inte? Nej. Jag älskar oliver. Speciellt såna oliver när det är lite paprika i. Jaha. Gillar du sån paprika då som ligger i oliver då, Toppi? Ja, men det kan vara gott. Oj, och kolla på den här. Det här är osten och den är jättekletig. Jag menar verkligen jättekletig. Titta här. Ja, det sitter fast på tummen din. Ja. Och det bara trådar sig när jag försöker pressa igenom den här osten. Det är knappt så den vill lossna från mina händer. Kolla vad mycket ost. Nu är pizzabotten och ost. Och då lägger vi på en paprika. En paprika 2. En paprika 3. Och vad ska vi ta? Vi tar räka. Jajamän. Vi kanske tar en till. Lite där. Så får vi inte glömma oliverna. Även fast jag inte tycker om dem. Men jag tror att Greta gillar dem. Det tror jag också. Och på med svampen. Ja, det är min favorit. Jag älskar svamp på pizza. Där har vi en första pizza klar. Vi ser en god ut, Toppi. Jag tror att Greta kommer bli jätteglad i den här pizzan. Det tror jag med. Men det är ju 2 grisar. Ja, just det. Hennes bror ska också komma, så vi måste göra en till pizza. Och om du fick önska dig vad du ville, Toppi, vad skulle du ha för pizza? Oj, jag tror jag skulle vilja ha en pizza med kanske med hamburgare på. Med lite äpplen eller godis på. Och jag skulle vilja ha pommes frites på den. Jag skulle vilja ha spaghetti och köttbullar. Det skulle bli världens största pizza. Det skulle bli som en pannkakstårta av pizza. Ja, en pizzatårta. En pizzatårta. Ett berg. Ett pizzaberg. Ja. Men du, det där ser kletigt ut. Ja, den här osten var lite väl smält, känner jag. Det var...
Ja, det är väldigt kladdigt just nu. Ja. Nej, då ska vi se. Oj, nu flög den. Och nu så ska jag göra en liten... jag tror att det är en liten lök. Det ser ut som en liten röd mask. Ja. Och lök, alltså rödlök menar jag ju då. Ja. Och då är det ju rött och det är vitt. Jag förstår. Vi får se hur det blev. Ser lite ut som en godis. Jag säger det. Jag vill ha godis på pizzan. Ja, det är sant. Hoppas att Georg också vill ha det. Ja. Vad har vi här för något då? Det där är korv. Korv. Jag älskar korv. Det är toppen. Vill du ha korv på din pizza också då? Ja. Alltså på ditt pizzaberg menar jag. Jaha. Ja, jo, men jag tror jag får plats med lite korv också. Och nu ska jag göra en chili. Och en chili, den är ju både grön och röd. Så då la jag lite grönt längst upp. Så här. Och sen så lite rött nerifrån. Jag har hört att chilis är jättestarka. Ja, det är sant. Men jag tror att grisar är ganska tåliga och kan äta lite vad som helst. Ja, det var ju bara 2. Och här har vi lite sallad. Och flera champinjoner. Ska jag svamp på båda? Så, då tar vi på lite lök. Och lök. Och korv. Och korv. Cha. Och chili. Chili. Så pizzan blir het. Du vet, vi har sallad också. Sallad. Som sagt, sallad är alltid bra att ha. Det är väldigt gott också. Speciellt på pizza. Så lägger vi på sista salladen och den sista chilin. Ja. Så, Wow. nu har vi 2 pizzor klara. Jag undrar när gästerna kommer. Vi delar upp pizzan innan de kommer. Så är det redo med en liten slice här. Det blir gott. Och sen tycker jag att vi gömmer oss lite så får vi se när Greta och hennes bror kommer. Det luktar gott här. Jag tror att Tasha och Toppy har gjort pizza till oss. Kom Georg! Ja, det luktar jättegott. Oj, kolla, det är räka på den här. Och korv. Och här ligger en bit som jag kan ta. Den var god. Jag vill också smaka. Ja, smaka. Gillar du korv? Ja, lite grann. Jag tar en halva. Och en pizza slice till mig. Den var god. Det var jättegott. Vad bra. Då ska jag också smaka lite nu. Vad snabbt du åt upp din. Den bara försvann i ett nafs. Wow, det var verkligen gott med pizza. Jag var superhungrig. Jag skulle nästan behöva vila lite, men... Eller ska jag äta lite till? Eller ska jag vila? Ska vi bjuda Tasha och Toppy? Ja, men... Det tror jag låter som en bra idé. Men först tänker jag att vi kan flyga lite grann med pizzorna. Ja, vi flyger! Oj, jag ramlar! Hoppa upp igen, va? Kolla vilka fina pizzor! Ja. Jag undrar om Tasha och Toppy kommer tycka att de är lika goda som vi tyckte att de var. Kan vi ropa på dem? Ja, Tasha! Toppy! Toppy!
Hallå? Hej Toppi! Hej! Har ni redan smakat på pizzorna? Ja, och de var jättegoda. Eller hur? Ja, men jag skulle också vilja smaka. Ja, då ska du få en liten bit här. Mycket bra. Jag hoppas att du gillar räkor. Ja, jag skulle gärna vilja ha en större bit, men jag kanske kan ta 2. Du får komma lite närmare så att jag kan få tag på den. Kom då, Gret. Okej, Kom. okej. Oj, Det var jättegod. vilken jättebit du tog. Ja, det var gott. Tasha, vill du också smaka? Ja, jättegärna Georg. Nu ska jag skära upp en bit till dig. Vill du ha korv på? Ja, jättegärna. Jag älskar korv. Då fixar vi det. Vi tar biten med korven på. Nu ska jag få den på ett servett så att den är kladdar. Ja, det blir extra fint. Och du kommer med en alldeles strax. Och så kan du få ta en bit. Har ni gott? Ja, det var jättegott. Det var jättegott. Härligt. Så, tack så jättemycket för maten, Tasha och Toppi. Det var jättegott. Vad duktiga ni är. Riktiga pizzabagare. Ja, det var det lilla. Vi kanske bjuder på någonting annat nästa gång. Vem vet? Det kanske vi gör. Jag hoppas att ni tittar då. Hej då! Hej då!